Ja, jag heter Erik Eskelsson. Jag är 13 år. Jag skulle gärna vilja ha en vän. Jag är mobbad. Tycker du om det? I alla fall. Så. Ja. Barn. Du. Om du har det här. Snälla. Bli min vän. Varje gång till skolan känner jag en fråga. Ja. Och du som sitter där med strålbista. Skaffa ett liv. Jag har inget liv. Jag är mobbad. Jag har inga vänner. Jag ska gå in musik. Vad ska jag göra? Snälla du, kontakta mig. Jag behöver en vän.